tydligens på studiet. Den store bølga som slår imot ditt skrog. Hon var så tung att brua både knaka och braka på det. Skrek Robert Trolle. Åh, det var en ordförare från Nordkorps som ute på tjänstereise. Sa ordföraren, hon var så grov i månen. Jag är ute för att se om jag kan finna mig en ordrådare som kan hjälpa mig att tappa hållande i budgetet. Jag sa gärna tappa hållande i budgetet. Slutte larande slappet här. Den tar ledige jobb och någon hemfest på hjälp. Så ska det ske. Jag heter Ahmed Mustafa. Kommer långt väg upp i rad. Jag har min måne på en hav. Och stadig han ger oss en ny förlag.